Tjena alla fiskekompisar! Tjena, välkommen. Vi har fått lite förfrågningar. Hur ser det ut bakom kulisserna? Jo, det är här vi gör våran podd i det här fantastiska rummet. Jag försöker råda lite ljus. Jag menar, vi är ju inga experter, men vi lär oss ju på vägen. Ja, vi gör ju det. Frågan har ju kommit, hur ser det ut? Hur riggar ni och sådana saker? Och det är ju lite grann som Hej kommer hjälpa mig när man tittar här inne nu. Normalt sett så brukar det ju inte riktigt vara så. Men det är ju ett klassiskt litet här rum egentligen som jag har försökt få till här nere för att hitta den här känslan, när man ska binda flugor till exempel, då vill du gärna sitta där du på något sätt får hjälp med drömmarna att hitta fram till den där ån eller till det där vattnet helt enkelt. Och ja, så här har vi gjort det. Mm. Och vi har lite pryttlar ute, det finns lite musik, det finns lite granna för tunga, lite eldiga saker. Ja. Det handlar om att komma in the mood och det är jättekul att ni hänger med på det här nu och nu har vi kört flugbindning här. Jag tycker det har varit en ganska bra, fick med liksom the soul i det där och sen fick vi med lite korv nu som ni såg också där. Den, det har varit en liten korvbroning, en liten kupp som jag gillar. Mm. Jag tänkte berätta en liten anekdot där och det är ju för de som gillar gamla saker och som det här med känsla för, vi pratade om det här med att man hade en fluga man hade sparat och man har en känsla för ett spö. Jag menar, hur många gånger har jag inte gråtit över ett spö som har gått sönder? Jag, precis just nu hade jag ett gammalt Barkley kastspö som jag har fått liksom jättemycket öring på. Jag har fått jättemycket gädda. Det är ett gammalt tävlingsspö som jag fick av en kille någon gång på 80-talet. Och det har varit så här majestätiskt. Va? Det är toppaktion och det är liksom kasta gudomligt. Det är liksom så här 25 grams. Extremt härligt spö att kasta med. Och nu vet jag att ni lyssnare undrar, kommer han komma till poängen? Ja, alldeles säkert. Det var så här att min farfar nu som jag pratade om var ju flugbindare. Han hade ju en provkollektionskarta som hamnade till slut uppe i hans stuga uppe i Kratzen. Det var sån här stor trälåda där det hängde liksom dessa flugor som var då bundna direkt på kroken som vi pratade om. Alltså det var en linas mängd. Och där fanns det då laxflugorna, 60 stycken. Det fanns alltså små flugor och som hängde på väggen där, i ena väggen där. Jag lånade ut stugan till en människa som, han är förlåten och allting sådär. Han visste inte bättre, men han kunde inte mer det här med att elda. Han eldade jättemycket i kaminen. Varmluften går ner i det här hörnet där. Den här provkollektionskartan hänger ut med alla sina vackra fjädrar. Han har massa ungar med sig, det blir lite kalabalik där. Värmen blir för varm. Ljuset trillar mot denna karta och det säger fluff. Mm. Och ringer till mig, han är ju ingen fiskare. Så han bara ringer till mig och säger, ja fan det brann lite grann i stugan på väggen men vi lyckades släcka det. Och jag sa, ja men gud vad bra, gick det bra liksom, ni klarade ungarna. Jo då för fan, jag slängde på snö och allting och sådär. Så det brann bara på någon liten tavla där. Och det är då Fredrik, jag sitter Nej. I åreliften. Och man bara inser att han är ingen fiskare, han vet ingenting vad det är. Jag kunde bara säga, ja, men du, det gör nog ingenting. Det här var ju ovärderligt, det var jag som provision, eller en karta liksom från 50-talet. Det roliga som hände med det är att, jag menar, jag förstår, det är gone. Så det är ingenting, det jag tog hem den där, det var liksom svarta förkolnade grejer och lite fjärran som stack ut. Jag tog fart till försäkringsbolaget för att han sa det, vi anmäler på försäkringen så kanske du kan få lite färg till väggen eller sådär lite grann. Jag har sån tur så jag tar med mig den här lådan. Vilket jag förstår fortfarande inte, varför tar man en låda med tomma liksom små svarta förkolnade krokar. Går över till länsförsäkringen är bra. Går över dit och har så jävla tur att skadereglera den här gången. För då pratar vi om färgen på väggen. Han säger du kan få liksom en resa upp, du kan få 3000 spänn för färg. Mm. Det är för jag har ju fotat väggen. Och så säger jag, och så var det den här. Och så lägger jag upp den här kartan och killen stelnar till. Han är ungefär i min ålder och bara säger, ja men det här är ju ovärderligt. Mm. Det här kommer vi aldrig kunna ersätta det. Det här är en kulturskatt som har gått förlorad. Mm-hmm. Så att, jag menar, vi har inga liksom, grejer för det här. Men du får 15 000 liksom. För jag vet ju, det täcker ju ingenting. Mm. Men jag menar, jag fick 15 000. Det vart ett elverk i stugan. Farfars flugor, de är i himlen tillsammans med farfar. That's the story. Mm. Nästan ett lyckligt slut. Nästan.
Och det var väl allt för oss idag. Och vi finns ju som sagt på YouTube-kanalen här. Gå in och kolla podden om ni inte har gjort det. Och prenumerera gärna. Börja från början. Det finns liksom en viss, vad ska vi säga, en lina som löper ut till, till ett slut. Så att en röd tråd. En röd tråd som man kan säga. Instagram understreck. Gmail, hör av er dit om det är någonting. Annars så bara häng med Fredrik Löfgren. Johan Malm. Bye. Hej då.